dagens swish och tiggeri. Det är söndag 28 januari. Imorgon ska jag till tantdoktorn som jag kallar för Frau Leberhausen. Av olika anledningar så får vi se om jag blir utsläppt eller inte. Jag blev ju huggen i ryggen ordentligt häromdagen av någon jag trodde kunde hjälpa mig om för min gigantiska oro jag har för en person. Hon pissar på mig, trampar på mig, allt det där. Ja, jag har fortfarande inte lyckats få till några dubbdäck eftersom dubbdäcken sitter på fel fälg. Och rätt fälg har däck. Jag vet inte hur man gör så här. Så därför så kör man ju alltså på snökedjor. Så de kedjorna är till för en jeep. Vilket gör att de här lossnar och går sönder med ojämna mellanrum. Jag fattar inte uttrycket med jämna mellanrum. Som det aldrig är med jämna mellanrum. Och så där ser den ut liksom. Så är jag på återvinningen. Och slänger massa sopor. Och sen. Ah. Hittar den här. Liksom. Aj, ups. Jag vet inte hur jag ska komma upp. Men det får vi ta sen. Så det jag skulle vilja ha, det är lite tur. Livsglädje kör vi på. Någonting så jag slipper denna förlamande oro och detta helvete. Trevliga vänner som inte hugger en i ryggen och sviker en när man behöver dem. Och sen om ni kan swisha ett par kexchoklad. Det känner jag att jag behöver nu. Och sen en magisk piller och försöka få min läkare att fatta någonting överhuvudtaget. Så det är alltså dagens tiggeri. Och Laila, om du fortfarande sitter i skiten kommer jag gärna med en spade. Så dagens swish och tiggeri är då alltså vänner man kan lita på. Något magiskt piller som tar bort en djävulsk oro. Jag vill ha förvissning om en speciell sak. Och sen skulle jag vilja ha en hel bil. Jag vill ha dubbdäck. Jag ska till Hallsberg imorgon, alltså till vårdcentralen. Jag ska vara där 1:00. Är det någon som kan köra mig fram och tillbaka? Och för bensinpengar alltså. För jag kan inte trolla fram några dubbdäck. Sen vet jag fortfarande inte hur jag ska komma upp. För nu sitter jag på marken. Och sen skulle jag vilja ha IKEA-kassar. Så jag ska vara 1:00 i Hallsberg imorgon. Jag bor ju utanför Zinkgruvan. Så någon ska köra mig. Du får sällskap. Du får bensinpengar. Och sen skulle jag vilja ha IKEA-kassar om någon ska hjälpa mig med det. Och en blå mascara. Och kexchoklad. Slut på meddelandet.